Hej, det här är Henrik. Idag ska vi prova och spela minigolf. När man spelar minigolf är det viktigt att ha tre saker. Man behöver en boll. Och en klubba. Nu kör vi! Kanonkul! När man spelar minigolf är det viktigt att tänka på att man har full fart och så ska man ha tålamod. Kanonkul! Henrik, vad gör du nu? Men du kan ju inte bara ge upp så där. Henrik, kom hit nu och prova igen. Jag vet inte om jag... Ställ dig som du stod nu förut. Och sen är det bara att greppa på det där svarta som du har överst på klubban. Så, nu är det bara att köra. Kom igen, full fart. Okej, nu kör vi! Full fart! Men koncentrera dig nu, Henrik. Bara hämta upp bollen. Men du. Nu är bollen borta. Spelar du på hål 18 direkt, Henrik? Det är ju det sista hålet, då får man inte tillbaka bollen. Det var ju inte så bra. Minigolf får 4 av 5 myslokar. Det är kanonkul!